Hej vänner! Jag heter Alfra och välkomnar er till min Youtube-kanal. Idag har vi en rolig video framför oss där vi kommer att prata om Alla hjärtans dag. Det kommer att bli en lärorik stund där ni kommer att lära er en hel del om hur man på bästa sätt kan dela med sig av sina upplevelser. Så, låt oss komma igång! Lucy, vad tycker du om Alla hjärtans dag? Jag tycker det är en fin dag att fira kärlek och vänskap. Du då? Jag håller med. Jag funderar på att ge något speciellt till min flickvän. Har du några idéer? Ja, kanske en handskriven kärleksbrev eller något personligt som visar att du bryr dig. Vad sägs om det? Bra idé. Sen kanske en romantisk middag. Har du några tips på mat? Absolut. En hemlagad middag är alltid speciell. Du kan prova att laga hennes favoriträtt och duka upp med ljus och blommor för en extra touch. Låter perfekt! Vad tycker du om att ge blommor? Blommor är alltid en vacker gest. Välj hennes favoritblommor för att göra det extra personligt. Tack för alla tipsen! Tror du det blir en lyckad alla hjärtans dag? Definitivt! Så länge du visar att du bryr dig och gör det personligt kommer det säkert att bli en minnesvärd dag för er båda. Lycka till! Nu kommer jag att läsa en gång till, denna gång i ett lugnare tempo. Lucy, vad tycker du om Alla hjärtans dag? Jag tycker det är en fin dag att fira kärlek och vänskap. Du då? Jag håller med. Jag funderar på att ge något speciellt till min flickvän. Har du några idéer? Ja, kanske en handskriven kärleksbrev eller något personligt som visar att du bryr dig. Vad sägs om det? Bra idé. Sen kanske en romantisk middag. Har du några tips på mat? Absolut. En hemlagad middag är alltid speciell. Du kan prova att laga hennes favoriträtt och duka upp med ljus och blommor för en extra touch. Låter perfekt. Vad tycker du om att ge blommor? Blommor är alltid en vacker gest. Välj hennes favoritblommor för att göra det extra personligt. Tack för alla tipsen. Tror du det blir en lyckad alla hjärtans dag? Definitivt. Så länge du visar att du bryr dig och gör det personligt kommer det säkert att bli en minnesvärd dag för er båda. Lycka till! Okej okay, fantastiska tittare! Innan ni går vidare, låt mig berätta om något riktigt coolt här på Youtube. Det kallas superthanks. Det är ett sätt att visa extra kärlek och stöd till kanalen och det är enkelt att använda. Vill du visa extra kärlek och stöd till oss? Då, tryck på den lilla Super Thanks-knappen precis nedanför videon och stötta oss hur mycket som helst du vill. Det är som att ge oss en high five direkt genom skärmen. Genom att använda Super Thanks hjälper du till att göra det möjligt för oss att skapa ännu bättre innehåll för er alla. Så om du gillar vad du ser och du vill se mer av det, varför inte ge oss ett Super Thanks? Tack så mycket för ert stöd på förhand. Ni är de bästa och jag uppskattar varje liten gest av stöd från er. Innan vi avslutar vill jag påminna er om att glömma inte att gilla den här videon om ni har lärt er något nytt idag. Dela den med era vänner om ni tror att de skulle ha nytta av det här. Och självklart, prenumerera på kanalen så att ni inte missar kommande lärorika lektioner. Tack för att ni tittade! och vi ses snart igen på vår nästa svenska lektion. Adjö!